Ja, just det, enduron där, det är ju väldigt speciellt. Vi får göra så mycket olika. Vi får köra våra transporter uppe i bergen och se natur som ingen annan får se. Och sen kommer vi hem och kör i de svenska skogarna liksom i sten och rötter. Och sen kör vi på en sandbana, och det kan vara hårdbana, det kan vara allting. Och det varierar så mycket under racet. Och det är egentligen det som jag tycker är väldigt kul. Känslan att få åka ut och köra hoj, det är ju någonting som är sjukt speciellt. När man har kört när man var 3,5 år gammal så sitter ju allting i ryggmärgen. Du behöver inte tänka liksom på växling, koppling, broms, liksom vad du ska göra, utan allting bara stämmer. Jag har kört VM i 3 år ungefär, och det kommande året så händer ganska stora grejer i min karriär, och jag har fått chansen att köra i USA. Det blir ett stort äventyr och något jag verkligen ser fram emot att få göra och få uppleva i livet. Liksom. Jag var väl lite sugen på att göra något annat, prova något nytt. Men det som hände egentligen var att Josh Strang, som bor i USA, han kom till Gotland och körde för Husqvarna på Gotland Grand National och lärde känna honom väldigt bra. Och då sa han Astrid att du borde komma över och prova att köra där borta. En segersvit där, den var ju väldigt speciell. Jag hade ju målet klart med väldigt tidigt att han ska inte få sin 40:e raka seger där, utan målet var inställt sen tidigt och var sjukt laddad. Hade 2 VM-deltävlingar i ryggen och kände mig ändå stark där och hade gått banorna väl och var väl förberedd. Och ja, det visade sig att det hjälpte och vann där första dagen med över en minut, så att det var riktigt gött. När vi vann 60 så var det något av det största som har hänt i karriären. Och vi var ett jättestarkt lag, och när vi åkte dit så visste vi att vi hade chansen att vinna. Vi åkte dit för att vara där. Och vi hade väl ingen perfekt vecka, kan jag väl inte säga. Vi körde bra allihopa, men det var alltid någonting som strulade lite grann. Och någon körde omkull och något maskintekniskt också som händer. Det är ändå 6 dagar vi kör, och jag tror det blev nästan 140 mil körning. Sista provet, sista heatet, kan man säga. Det är ett cross-heat vi avslutade med sista dagen. Och Micke Persson då, som körde heatet innan, var ju kul i sitt heat och tappade lite tid. Så jag och Albin skulle köra det sista heatet. Och då ledde vi med 20 sekunder över amerikanerna. Vi var väldigt fokuserade på vad vi skulle göra, och liksom, vi gick dit med inställningen att det här tar vi. Liksom. Nu är det är vårt heat, vi vinner det här. Och jag tog starten, vilket var riktigt grymt också. Och Albin var med som 3:a, tror jag, där. Och vi låg där och bevakade våra platser liksom, men vi kände ändå att vi hade koll bakåt. Vi såg aldrig amerikanerna, de här juniorerna. Men de här sista kurvorna inför mål där är ju någonting som är svårt att glömma. Liksom, det är obeskrivligt att känna liksom att nu är det bara 2 kurvor kvar, sen är vi världsmästare. Ja, man får ju rysningar bara att liksom säga det, och det är sjukt stort. Och lag-VM, det är ju som sagt, vi alla 3 måste ta oss i mål varenda dag. Kroppen ska vara hel, hojen ska vara hel för att du överhuvudtaget ska få ett resultat liksom i den här tävlingen. Så det är inte bara 3 förare som kör, utan det är så många som är engagerade och jobbar för det här. Långt innan 60s egentligen startas är det många som jobbar med det, men just under den veckan så är det ju
servicepersonal och landslagscoacher och alla som är med och jobbar liksom med det här. Och sen så sköter vi körningen, men det är så mycket runt om som måste fungera med service och sånt. Och alla gjorde ett jättebra jobb och då blev det ett guld och det är alla förtjänt av. We'll be right back.